Igen. Här sitter två pojkar som gillar varandra extremt mycket. Det ser man på hur nära de sitter varandra. Hur är läget, Johan och Jakob? Kan ni inte gosa ihop er lite? Jo. Är det bra? Nej, inget sånt. Jo, det är bra. Lite trött och så, men det går så jävligt snart. Ja, du får dricka lite kaffe. Ska jag brygga kaffe åt dig? Ja, tack. Kolla finns i bussen. Men det får du hämta själv. Men ni tror att det känns bra och vi har riggat bra och så? Det har vi gjort, va? Nej, det går ju inte jättesnabbt, men segt. Men det har ju gått segare. Ja, okay. Tack för det, nu får ni flytta så här om ni vill. Här borta är Mattias och Noah. Hallå, vad gör ni? Vi riggar kameror. Ni riggar kameror? Yes. Och var kan man se detta någonstans? Man kan se det på crossfire.se. Mm-hmm. Nej, det kan man inte alls. Youngsters.se. Och där går man in och klickar på crossfire. Då kommer man rätt. Okej. Okay. Det låter bra. Mattias, är läget bra? Ja, det är bra. Gött. Vill du titta in i kameran och vara trevlig? Nej. Jaha, du tittar in i den kameran. Okej. Okay. Och där är Perry som grejer i sitt hörn. Och Jessica och Alma imponeras jag av. Dels imponeras jag av Jessicas lärarvilja och Almas, envishet, så här, att du gör grejer. Man är ju intresserad, vill jag säga. Ja. Jättebra, men ni kopplar alltså alla mickar. Bra jobbat. Good work. Och nu kom Lennart och vi har redan gjort klart allt. Bra, men hej då bloggen.